Olivia Skog som kommer ett wow in till Amsterdam här. Du är taggad. Det är jag. Det känns så bra att vara på plats. Och, jag är extremt taggad, det är jag. Ni har fått någon vilodag nu sen senaste matchen här. Vad har du gjort? Jag har hängt hemma i Falkenberg och umgåtts med familj och vänner. Det är vad jag har gjort. Går man och tänker mycket på EM då? Eller hur funkar man? Kan man koppla bort? Jag har faktiskt kopplat bort ganska bra. Och vilat. Jag har fått en välbehövlig vila för kroppen i 3 dagar nu. Så det har varit gött. Vad är det för känsla då inför det här mästerskapet som du har? En härlig känsla det är det. Men jag är ganska nervös faktiskt. Jag åkte hit och kände mig nervös. Men det är väl bra, kan jag tänka mig. Är det någon speciell anledning till det då? Jag vet inte, men det blir lite mer nu när jag har spelat en del nu på väg till EM, så blir det på riktigt, verkligen. Så det är väl därför jag är extra nervös. Hur förvaltar man den nervositeten då till kvalitet på planen? Ja, det brukar gå ganska bra när jag är nervös, så jag hoppas att det ska bli så i EM också. Vad kan vi förvänta oss av det svenska laget? Ni kan alltid förvänta er att vi kommer ge allt i varenda match. Jobba för varandra och förhoppningsvis göra mål och vinna. Det är det här med mål. Det är rätt viktigt. Det har gått så där med det här i det här året. Precis. Vi väntar väl på att det ska vår islossning ska ta form här i EM. Men ja, huvudsaken är att vi jobbar ihop som ett lag och då kan det nog komma. Förberett någon ny målgest eller? Nej, jag är ju mål. Jag har ju liksom ingen målgest. Jag bara kör ju. För när jag blir glad så vill jag bara liksom köra. Så vi får se vad det blir. Det kan bli vad som helst. Tack.